Tidigare idag spelade vi vår första träningsmatch för säsongen. Det blev en knapp seger hemma mot Värnamo. Vi började matchen riktigt bra och redan i inledningen var Mattias Meter nära att spräcka nollan, men han fick inte till något avslut. Nästa läge kommer när Meter vinner en duell mot en Värnamo-spelare. Han spelar in bollen mot Kristoffer Karlsson, vars skott går utanför. Det hinner gå bara en minut innan vi skapar nästa chans. Abu Bakari hittar fram till Bergström som spelar fram bollen, men målvakten gör en fin räddning. Två minuter senare får Kristoffer Karlsson nästa läge. Hans skott är bra, liksom räddningen från Värnamos keeper. Sedan tar det roliga slut. Vi tappar spelet och Värnamo jämnar ut spelet. Och i slutet av den första halvleken tar även över matchen. Här är deras bästa chanser i den första halvleken. I den andra halvleken är det Värnamo som är det bättre laget. Och i den 56:e minuten gör Abdou Khalili 1-0 för Värnamo. På grund av tekniska problem så har vi inte möjlighet att visa deras mål. Vi får fart på vårt spel först i slutet av matchen. Imad Zatara kommer in och visar att han kommer att bli en av våra viktigare spelare under den kommande säsongen. I den 83:e minuten slår Zatara en hörna och Mohamed Abu Bakari får på en drömträff. Redan årets mål kanske på Kopparvallen. Med två minuter kvar av matchen kommer segermålet. Det är återigen Zatara som den här gången skjuter. Målvakten tappar bollen och Oskar Möller trycker in returen. Känslorna efter matchen var såklart blandade. Så här säger Peter Svärd och Oskar Möller om matchen mot Värnamo. Jag står här med Peter Svärd. Första träningsmatchen avklarad. Till slut seger får man säga med 2-1. Vad säger du om matchen i stort? Om vi börjar med det som var bra så var det ju att vi var starka i slutet på matchen och forcerade in en seger som naturligtvis var viktigt för fina mål, Oskar och Mohamed, och ett spel i slutändan som visade att vi verkligen ville vinna matchen. Också en bra inledning första 20 minuterna. Vi skapade ett bra anfallsspel, vi vann tillbaka boll tidigt i deras försök att anfalla och var väldigt starka där. Däremot så hade vi ju en avslutning, men framförallt en inledning av andra halvlek där. Våra tekniska misstag gjorde att vi blev utspridda. Värnamos skicklighet i passningsspel centralt och runt motståndarnas backlinje straffade oss och de gjorde 1-0. Och det var mycket svag period kan jag säga, och det får vi liksom titta på naturligtvis. Men framförallt ta med oss det som var starkt och att vi lyckades vända matchen. Om man kollar på första halvlek, man kan säga det är en halvlek med två ansikten. Vad pratar ni om i halvtid och hur kunde det bli så där? Ja, alltså det där är väl svårt kanske att
spela på det sättet som vi gjorde först 20 minuterna under en hel halvlek, även om det är ambitionen. Det, är ju, det viktiga är ju någonstans att få effektivitet runt de 20 minuterna som man gör sina ett eller två mål som vi kanske var förtjänta av i det läget, men inte hade kvaliteten själva för att göra bra avslutningar. Sen så, för att klara av och pulsera matchen så måste man vara lite noggrannare och inte jaga det här målet som man kanske gjorde på ett sätt. Och det var väl lite grann det jag skulle försöka få in, men jag lugnade ner dem för mycket så vi var väldigt ännu svagare i inledningen av andra halvlek. De individuella prestationerna, vem vill du lyfta fram? Ja, men det var en stabil insats, vi tittar inte jättemycket individuellt. Men det var ju positivt att se det här med att när vi tryckte på i slutet på andra halvlek och fick in nya egenskaper i laget med djupledsspel på Joel och Imad och Petrit och tillsammans med Oskar, så fick vi effekt på det. Och det är liksom lite grann det man söker när vi försöker ha lite olika egenskaper. Så framförallt att vi kan vända matchen och att vi vände matchen på ett bra sätt, stabilt sätt. Oskar Mahler, till att börja med, grattis till målet. Tack så mycket. Vad säger du om insatsen? Till slut blev det ju seger, men det satt hårt åt. Ja, nej, men vi började bra, men sen blev det lite sådär första träningsmatchen och de kom in, de gör det bra och sådär, men det är skönt att vända matchen och vinna. Vad säger du om din egen insats? Nej, blandat, alltså det, vissa grejer gör man bra och andra grejer gör man lite sämre och sådär, och när man blir trött så blir det lite lättare att göra misstag, men skönt för ett mål i alla fall. Okej, tack. Tack så mycket.